Matilda, det är dags för match i handbollsligan då vi ställs emot Skövde. Dina tankar inför den här matchen hemma? Nej, men det ska bli jättekul att möta mitt gamla lag. Mycket nya spelare men också en del välkända ansikten, så det är alltid kul framförallt för mig att möta det gamla laget, men också att det ska bli jättekul att få en match här på hemmaplan igen. Hur är det att möta ditt gamla lag? Vad är det för känslor som kommer upp när du får den känslan att ni ska spela hemma? Det skulle jag säga, det är bara positiva känslor och roliga känslor. Att man känner att lite extra vinnarskalle blir man ju. Man vill ju vinna till varje pris såklart. Kul, men vi ska vinna. Om du får beskriva det här Skövdelaget som nu står på banan i år, hur skulle du beskriva dem då? Men ett ungt Skövde skulle jag säga. Mycket kompetens, men som sagt, de många nya ansikten i ligan. En del välkända ansikten. Jag skulle väl säga att de har en väldigt duktig vänstersexa i Britta som vi får hålla lite extra koll på. Hur skulle ni vilja inleda den här matchen på hemmaplan nu för att gå härifrån med 2 poäng? Men vi vill ju sätta ton från start, tycker jag, att det här är våran hemmaarena och det är lite vi som bestämmer här. Ett gött försvarsspel med fina räddningar så att vi kan trycka i första och andra fas. Vad betyder hemmaplan och publiken på läktaren för lagets del och för din del? Nej, men det betyder ju otroligt mycket. Har man många här som hejar och stöttar så man får extra energi av det. Jag tror att de flesta känner det och vi vill ju ha så många här som möjligt. Så jag hoppas att ni där hemma kommer och kolla på oss live. Och det är höstlov och sådär, så får vi passa på att gå nu, tänker jag. Härligt. Vi säger stort lycka till i matchen, Matilda. Japp. Yep.